Ja, det känns kul att vara först över mållinjen. Ja, det är klart, det är alltid kul. Är det. Jag har nyss varit i Schweiz och tävlat i 5 dagar, så att jag är väl rätt så bra form, tror jag. Så att, ja, det var bra fight. Var det. Det ser lite svett ut. Ja, absolut. Men vilken tur med vädret. Ja, det är helt fantastiskt. Det hade lika gärna kunnat vara 5 grader och regn, men det här är... Ja, det blir inte bättre än så här. Fantastisk bana, rolig bana, snabb bana. Jag tror det här passar nog medelmått och motionselitmotionärerna, den här banan. Jag tror det kommer nog Vätternrundan att tjäna på att ha det så här. Liksom. Det blir hårt för oss med i alla fall. Eftersom det är farten som avgör. Så att, ja, det var kul. Ja, fan nu. Du kom först in i mål som tjej till slut. Ja, det var ju roligt. Men ja, det var riktigt fint lopp var det. Ja, hur kändes det att vara ute här nu då? Ja, det var riktigt roligt var det. Jag hamnade med några riktigt starka åkare och... Vi hade bra tempo tycker jag och hjälpte så bra, så det var jätteroligt. Och vädret kom du att klaga på, va? Nej, kanon, och banan var kanon också, så det var, fanns inget att klaga på där. Och hur firar du här ikväll nu då? Jo, men det blir nog åka och hem och sen lägga min 2-åring som jag har där hemma som väntar på mig. Så. Det är det som är nästa mission så att säga. Vätternrundans organisation har gjort det bra att kämpa för det här. Och det är bara skönt att de kan ro i land. Liksom. Riktigt kul för det. För Sverige och alla som vill röra på sig. Liksom. Det här är en folkfest. Och vi bara hoppas att det håller i sig nu. Att folk försöker hålla lite avstånd också. Så där, så att, ja, det är kul. Kul att vara tillbaka. Vi är Oslo!